여느 때와 다름없이 딸과 함께 집으로 향하던 에드. 그런데 어디선가 들리는 총성. 테러 집단에 의해 딸 바냐는 어디론가 끌려가게 됩니다. 이후 딸을 찾기 위해 에드는 군인이 되게 되었죠. Så liten. Hur ska du klara av det här? Klara av vadå? Vi får se. Hoppa in. 몇 년간의 내전으로 이제 스웨덴은 사람이 살 수 없는 곳으로 변해버렸습니다. 정부의 긴급 소집 명령에 따라 애들을 포함한 4명의 최고의 정예군인들이 기지에 모이게 되죠. Är det dig som de har sänt upp norrifrån? Ja. Vad har de sagt till dig? Ingenting. Jag visste inte förrän i morse att jag skulle hit. Vicekorpral Karim i F28. Överste rad tar emot er nu. Kom igen. Kapten, du kan väl bara börja? Ja. Tvärtom mot vad ni kanske har hört så är läget väldigt allvarligt. Fienden har slagit ut stora delar av våra förband. 대부분의 병력이 적군에게 당하고 본기지가 함락되는 것은 시간 문제인 상황이었습니다. Fienden kommer att nå oss inom några dagar. 하지만 전세를 완전히 역전시키며 전쟁을 한 방에 끝낼 수 있는 한 가지 묘수가 있었죠. Men vi har nu presenterats för en sista utväg. Välkommen till operation Svart krabba. 이른바 블랙크랩, 검은 개 작전. För första gången på 37 år är hela skärgården istäckt. Den skulle kunna bära en soldat på skridskor. Ert uppdrag består nu i att ta 2 kapslar tvärs över isen. 그러니까 적의 눈을 피해 개처럼 기어 180km 빙판을 건너기만 하면 되는 것이었죠. 전직 스케이트 선수 애들을 포함 이들 모두는 전투 실력 때문이 아니라 스케이트를 잘 타서 뽑혔던 군인들이었던 것이죠. 100 nautiska mil på skridskor. Saltvattenis. I mörkret bakom fiendens ringar. 뭐 대충 따져보면 서울과 전주거리 정도 됩니다. Lyckas ni så vinner vi kriget. 하지만 걸리지 않고 잘 기어가야 살 수 있는 작전이었죠. Ni kan utgå. Inte du, Ed. Det är inte alla som kommer att klara det. Hon kan göra hela skillnaden. Hon kan vinna kriget åt oss. 그런데 Vi hittade henne i en flyktingförläggning vid gränsen. Hon är på Ödö. 에드의 딸이 거기 있다고 말하는 대령. Ni kommer att återförenas så snart du kommer fram. Och kommer du att lyda order? Ja, överste. Vår chans. Det här är inte vår chans. Det här är vår dödgran. Vi kan säga till dig nu. Det här är vår död. Så du vägrar följa order? 방금 전 미친 짓이라고 말하던 에드. 이제 동료들을 설득하게 됩니다. Det kommer bli ett jävla helvete. Förmodligen det svåraste vi någonsin gjort. Men det finns en chans att vi kan klara det och vi måste klara det. När det här är slut så ska jag hitta min bror. Han är där ute. Alltså, jag hade ju tänkt att gifta mig. Svart krabba, är allt under kontroll? 20 kilo utöver vapen. Avfärd imorgon innan skymning. 그런데 갑작스레 시작된 반군의 공습. 어쩔 수 없이 자답게 바로 출발하게 되죠. De här 2 är ert uppdrag. De får absolut inte öppnas. Kapten, nu har du befäl. Ja, överste. Okej, krabben är redo! Okej! Kom igen! 대위의 지휘 아래 극비화물을 가지고 얼어붙은 군도를 타기 시작한 6명의 대원들. 얼마 후 적진이 시작되는 지점까지 당도하게 됩니다. Där är vi om ett par timmar. Gamla gränsen. Du leder. Hålla regelbundet tjockleken på isen. 그런데 갑자기 얼음이 갈라져 버리고 대위가 캡슐을 지닌 채 물속으로 빨려 들어가게 되죠. Hon har kapparna!
지체 없이 물속으로 따라 들어간 에드. 캡슐을 건지는 데는 성공했지만 에드는 몸이 꽁꽁 얼어붙어 죽기 일보 직전인 상태가 되고 말죠. 일단 에드를 살리고 봐야겠다고 생각한 팀들은 근처 오두막을 찾아 불을 피우게 됩니다. Okej. Jag tror det. Vad är vi nu? Nylund är den högst rangerade och det är han som har kommandon. Då är inte vi in mörkret. 얼마 후 어디선가 들려오는 헬리콥터 소리. Gå och väck de andra! Malik, Nilus! Du kommer bakom henne! 아무래도 무전을 하고 있던 카리미가 스파이인 듯 보였죠. Släpp honom! Han pratade med någon på komradion precis innan helikoptern kom. Är du en förrädare? Jag försökte kontakta min tjej och gjorde samma som officer på F28. Jag såg med röken eller någonting. Vad fan? Kom. Vad gör vi med honom? Följ med. Utan vapen. Malik, du har honom. Om han gör något så dödar du honom. Nej, för still. Han ringer efter oss i alla fall. 다행히 아직까진 놈들이 눈치채지 못한 듯했지만 Nej, luft bara. Under isen. 대원들은 충격적인 현장을 마주하게 됩니다. 셀 수 없이 많은 시신들이 얼음 안에 그대로 수장되어 있었죠. 이런 상황에선 누구나 손전등을 켜서 볼 수밖에 없었겠죠. Inga ljus. Vi får exponera det här. Kom, vi måste dra. Jag kommer. Ser dem inte i ögonen. Ser du? 하지만 이로 인해 적들에게 위치가 완전히 노출되고 맙니다. 간신히 다리 밑으로 숨은 에드. Okej. Vi håller oss borta från Island ett tag. Vi går över den. Kom igen nu. 이제 대원들은 아무래도 노출되기 쉬운 빙판을 떠나 도보로 섬을 건너기로 합니다. Jag filmar mig. Är klar? 이곳엔 아직까지 피신하지 못하고 살고 있는 노부부가 있었습니다. Så vad gör ni här? De brände villan så vi flyttar hit. Bott på ön bra mycket längre än så. Svälta ihjäl i något tältläger någonstans eller något. 친절한 노부부 덕에 대원들은 허기를 채우며 잠시나마 쉬어갈 수 있게 되죠. 그런데 Vad hette brödet? Skåns heter det. 사실 이 노부부는 민간인으로 변장한 반군들이었던 것이었죠. Tom man! Är du okej? Är du okej? 결국 노인이 난사한 총으로 말리크는 큰 부상을 입었고 카리미는 목숨을 잃게 됩니다. 말리크의 부상으로 더 이상 전진할 수 없는 지경에 이르게 된 대원들. Fan Malik, du sa att du bara var skråma. Så ska du se. Jag har hittat något. 얼마 후 발견한 배 안으로 잠시 들어가기로 하죠. Nej, inte med honom i alla fall. Kan vi bygga en släde åt honom?
plan eller? Det skulle ta minst en vecka. Om vi anropar någon? För riskabelt. Det är bara vi och fienden här ute nu. Vi hittar något säkert utrymme till honom. Genom normalt vatten. Okej, vi måste säkra skeppet. Ed, du tar dig upp så högt du kan. 그런데 Ska fan ta reda på vad det Lägg ner kapseln. Lägg ner kapseln! 그란비크가 열어보지 말라고 신신당부했던 캡슐을 열어보게 됩니다. Vad är det för något? 이 캡슐은 다름 아닌 생물학 무기였죠. Försiktig, försiktig. 승리가 아닌 지구의 종말을 가져올 수도 있는 치명적인 바이러스 말이죠. Det är inte slutet på kriget. Det är slutet på allting. 정부에게 뒤통수 제대로 맞은 이들. Måste säkra skeppet. 이때 배 안에서 들려오는 총소리. 작전에 성공해도 희망이 없다는 것을 알게 된 말리크가 삶의 의지를 잃고 스스로 목숨을 내려놓게 된 것이었습니다. Jag såg ljus på isen. De har hört skottet i de här på några minuter. Alla bara dör. Det är ingen som bryr sig. Ni kan stanna här om ni vill, men jag fortsätter. Jag tänker fan inte dö på den här båten. 어쨌거나 마음이 급하기만 한 에드는 먼저 출발하게 되지만 얼음이 너무 얇아 더 이상 갈 수 없게 됩니다. Stopp isen! Håll ute! Stanna! Ge mig lina! Ska vi åka runt? Vi måste ta oss över. 하지만 임무를 완수하기 위해 이곳을 지나는 것은 옵션이 아니라 필수였었죠. 이제 서로의 몸을 밧줄로 묶고 이곳을 건너기로 한 대원들. 그런데 다시 적군들에게 발각이 되고 자칫하면 한꺼번에 수장당할 수도 있는 위기의 상황. På rätt mål vad jag kan se. 450 meter. På 12 upp. 4 vänster. 그란비크는 스케이트만 잘 타서 뽑힌 게 아닌 듯 싶습니다. 깔끔한 한 방으로 대원들 모두를 위기에서 구해주게 되죠. Eller jag vet inte, men den skiten vi har med oss är vi värre. Vi gör bara vad vi blir tillsagda att göra. Vi är nästan framme, vi behöver inte tänka på det mer. 그런데 캡슐을 가지고 어디론가 사라져버린 중이. 거기다 반군들까지 이들을 찾아내 총격전이 벌어지게 되는데 Det kommer 2, 210. 5 sista startben. Har du granater? 위기의 순간에 너무 친절해버린 그란비크. 거기서 운명을 다하게 됩니다. 이제 캡슐은 사라지고 에드만 덜렁 남게 된 상황. 마침내 에드는 도망치고 있던 중이를 찾아내게 되죠. 그는 지구 멸망을 가져올 수도 있는 이 캡슐을 파괴할 곳을 찾고 있었습니다. Vi måste förstöra dem. Ge mig kapslarna! 하지만 딸을 꼭 만나야만 하는 에드.
그의 말이 귀에 들어올 리 없었고 Om viruset sprider sig bland flyktingströmmarna. Det kommer vara miljontals döda. Släpp mig! Det är inte ett vapen mot fienden. Det är ett vapen mot oss alla. Släng kapslarna! 캡슐을 가지고 혼자 목적지를 향해 달리게 됩니다. 드디어 기지에 도착해 아군들을 만나게 된 에드. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Har du sett min dotter? Försök att bara slappna av. Du har en allvarlig skottskada i magen. Du har tyvärr fått amputera 3 tår. Så de vill träffa dig så fort det går. Caroline Ed på skridskor. Utan er insats skulle vi inte vara här nu. Du befordras till löjtnant av andra graden. 이렇게 그녀는 검은개 작전 1단계를 성공시키고 소위로 진급하게 됩니다. Var är min dotter? Rad sa att hon var här. 하지만 Jag är redo att träffa henne nu. Men din dotter har aldrig varit här. 뭐 이런 그지 같은 경우가 다 있을까요? Ni behövde all motivation ni kunde få där ute. 결국 분노의 죽방을 날리는 에드. 딸만을 생각하며 지구의 종말이니 뭐니도 무시하고 캡슐을 가지고 왔지만 결국 바이러스가 퍼지면 어딘가에 있을 딸 역시 죽을 거란 생각에 이르게 된 에드. 마침내 그녀는 캡슐을 찾아 없애기로 결심하죠. Vi måste förstöra den. (2022년) 넷플릭스 영화 블랙크랩은 공개된 지 3일 만에 전 세계 넷플릭스 1위에 올라섰던 작품인데요. 세기 말의 전쟁을 종식시키기 위해 6명의 정예군인이 본진으로 가면서 생기는 일들을 그린 영화입니다. 하지만 주인공의 배경이나 세계 종말에 대한 상황 설명이 친절하게 되어 있지 않아 보는 사람으로 하여금 공감을 끌어내기엔 조금은 부족한 느낌이 없진 않은데요. 그래도 세기 말 기후의 변화로 영구적으로 얼어붙은 군도, 그리고 그 위에서 스케이트를 타고 버리는 사투라는 설정 자체가 굉장히 신선하고 얼음판 위에서 일어날 수 있는 위험 요소들을 최대한 잘 활용한 작품으로 보시는 동안 지루함 없이 감상하실 수 있는 영화일 것 같습니다. 블랙크랩은 넷플릭스에서만 보실 수 있고요. 그럼 시아무비는 더 재미있는 영상을 가지고 곧 찾아뵙도록 할게요. 감사합니다.